Nästa då, på papyrusen en nästan 4000 år gammal egyptisk skrift kan vi hitta följande problem. Ett tal, det vet vi inte det, där, är där med sin fjärdedel. Alltså fjärdedel blir 15, vilket är talet. Så om vi skulle förenkla den. Det här är ju eh, Leker med nämnare så har vi 4 som är nämnare. Det är också vår MGN. Vi gör det innan. Är vi multiplicerar alla med MGN. Så har vi 4 eh, multiplicerar med X, adderar med 4 multiplicerar med en fjärdedel X det är lika med 15. Förlåt mig, jag har hon egentligen nu. Men inga elever som kommer. Så har jag 4x. Ah, Multiplicera med 4 där också naturligtvis. Därmed 1x nu då är lika med eh, 60. Så har vi 5x är lika med 60. Det vill säga vi båda led med 5. Så är vi X är lika med 12. Så vi skulle titta om det är rätt så har vi 12 adderat med en fjärdedel av 12 är det lika med 15. Så 12, om vi dividerar båda med 4 så har vi 3 där så 12 adderat med 3 är lika med 15. Så x är talet är ju 12.